Hello Music Lovers. Det här är föreningen Ung Musik samlingskassett som innehåller ett tiotal egna kompositioner. Man kan kalla det hits från grupper som jag kommer att presentera efterhand. Vad ni nu hör, det är Q6, I Want You. Nästa grupp, en grupp som heter Fahrenheit, och jag är helt övertygad att hemma hos någon av de medlemmarna så finns det en skiva med Jackson Browne. Jag tycker att det är en klart suverän grupp och det har gått spikrad framåt för dem. Här kommer de en låt som heter Only You. Cool night, the
innan och presenterade namnläsargruppen Nameless. De har varit namnlösa ett par år nu, men det spelar ingen roll. Det går bra för dem ändå, verkar det som. De spelar en låt här som heter Say Goodbye. Goodbye, sjöng grabbarna i Nameless. Ja, då tycker jag vi kan säga welcome till Boys in Slips. Här är en låt som allmänt är kallad för Bang Bang. Natten kommer över dig och hungern tar dig ut. Så sitter du och glänser i sekunder och minut. Du lockar och plockar den rätt som du vill ha. Du smakar på det bästa men det andra det får vara. Tjänar notan i sin hand. Han säger ingenting för han har fallit för din sång. Han anar inte att det inte blir någon nästa gång. Bang, bang, kalla killar, tunga män, alla trillar dit när du ler. Bang, bang, kalla killar, tunga män, alla trillar dit när du ler.
väl vad som är ditt och som är hans. Du frågar dig aldrig om du någonsin kan bli kär. Det räcker med att veta att du släcker ditt begär. Du väntar på när nästa kavaljer ska ta dig ut. Finns ingen som fejda bort slipsarna här för att göra ett besök i Ung Musiks lokaler. De ligger i Tyresö och jag tvivlar på att det är några lokaler som är så pass besökta som de är. Vi hör här om vi kan få ett par kommentarer kanske. Hej, jag heter Johnny Danielsson, jag spelar i Hets, jag spelar bas. Vi tänkte spela en låt som heter Tiden stannar till.
Jobbar. Vad gör du då? Spelar trummor. Jaha, i vilken grupp då? Cool Runnings. Jaha, hur känns det då? Ja, bra. Ja, det är kul. Hur länge har ni hållit på? Ett år ungefär nu. Jaha. Har ni gjort några framgångar? Nej, inte än. Men det räknar du väl kanske på? Alla gånger. Ja, boys and girls, det är bara att sätta på sig reggae-smulan och lyssna när de spelar So Good Man, en egen låt. Föreningen Ung Musiks musikkassett. Kassetten för dig. Go.
Atomic Husets sommarkänsla. Jag tänkte vi skulle återvända till lokalen i 2 sekunder för att se om vi kan få komma till tals med någon av de smått struliga tjejerna, får jag väl låta säga. Gruppen Bajka. Vad pysslar du med? Jag sjunger i en grupp som heter Bajka. Jaha, hur länge har du hållit på med det? Jag vet inte, 7 månader tror jag. Jaha, du har framtidstro? Ja. Ja, så här låter Carry On med tjejerna i Bajka. Ett annat spår med hets, du och jag. Yeah.
ganska kul. Säg, minns du den ljuva tiden som vi hade, du och jag? Ja, den vi hade, ja, det var du och jag. Gjorde allt för våra känslor, du och jag. Tänk på allting som vi gjort, du och jag. Gjorde allt för våra känslor, du och jag, du och jag, du och jag. Sommaren är över och vintern på väg, så finns det bara minnen kvar. Jag minns dig så väl, ja, du var den bästa jag haft. Ja, nästa sommar ska jag till dig igen och uppleva samma ljuva kvällar med dig. Lundqvist finns det en människa som heter, och han var en av dem som bidrog till att starta föreningen. Vi frågade honom hur det kommer sig att den startade. Ja, att den här föreningen startade, det beror då på att det var ett väldigt behov bland ungdomar utav lokaler och så kunna utvecklas inom sin egen popkultur. Och därför så samlades de här grupperna ihop och vi startade föreningen. Jag vill ha en sommar som är varm, som man inte fryser.
Ytterligare ett spår med Nameless. Jag vill ha och vill ha. Det är precis vad Slips frågar sig i sin låt Hjärta. Stora bokstäver. Jag har försökt på alla sätt få fram vad du vill ha sagt. Vi går och cirklar om varann som om för att hålla vakt. Du säger jag har fel. Vad är det då som sker? Förstå att jag måste veta mer. Man.